vad fick du? En trea. Fick du en bil, en vit bil? Wow, Melli. Oj, kan man öppna dörrarna på den? En sportbil. Fick du en sportbil? God morgon mina vänner och välkomna till sista vloggdagen på den här veckan. Det är helt sjukt, jag har klarat av en hel vecka, säger jag nu, jag är inte färdig idag. Jag satt och läste era kommentarer nu på morgonen och alltså ni är ju för söta, nummer ett. Men jag fick lite tips om köket, jag tänkte att vi ska möblera om lite grann där, eller ja, men lite i alla fall. Jag hoppas att ni mår bra förresten, välkomna hit. Så vi ska göra en liten ommöblering där utav hyllan speciellt. Men vet ni vad? Den här bruna hörnskåpet som jag har. Jag kommer inte måla om det. Och jag kommer inte göra mig av med det. För att det hörnskåpet är... Det är från min pappa. Det är en möbel ifrån min släkt i Finland. Så den kommer jag inte göra mig av med. Så den vet jag bara inte... Den får stå där helt enkelt just nu. Även fast den tar plats. Men jag tänker så här. Jag har fått en fråga nämligen. Kommer ni ihåg igår när jag frågade så här. Hur länge har du bott i din nuvarande bostad? Jag avbröt den. För samma person hade skrivit lite mer. För att jag har ju bott här sedan 2009. I den här bostaden när Viggo var en dag gammal. Men följdfrågan var. Trivs du? Eller har du planer på att flytta? Alltså jag trivs jättebra i den här lägenheten. Det här är ju det längsta jag har bott någonsin på ett och samma ställe. När jag var barn så flyttade vi väldigt mycket. Och det var ju för att komma ifrån SOS. Så jag trivs. Det här är liksom min borg. Men jag vill flytta. Min stora dröm som jag har. Det är ju att skaffa en gård. Och ha ett eget hushåll typ. Alltså det vore så jäkla coolt att bara... Alltså tänk er, vad heter de här? Mandelmans. Alltså Ellie i en sån version. Förstår ni? Det är typ min absolut största dröm. Och typ ha en egen 4H-gård med djur som behöver räddas. Och så kan jag ha antingen bara jourhem eller något sånt där till barn som behöver liksom ha en akut plats. Som kan få typ rehabiliteras lite med djurerna. Och, alltså jag har så här stora drömmar men... När vet jag ju inte, men i alla fall. Så mina planer på att flytta är att köpa en gård så småningom i framtiden där jag kan ha, alltså, plantera och allting själv. Vi tar en till fråga. Har du alltid varit ensamstående? Nej, det har jag inte. Jag och min exman skilde oss slutet på 2013. Och sen dess har jag varit ensamstående. Har du alltid bott i Stockholm under ditt vuxna liv? Ja, det har jag. Och en fråga var, hur mår du? Jag mår bra, alltså relativt bra. Jag mår bra. Idag ska vi iväg och ta blodprover på ett annat sjukhus. Vad har du för lärdom om livet hittills? Jag vet inte riktigt om jag ens tolkar frågan rätt, men lärdom om livet. Livet blir vad man gör det till. Alltså det låter kanske hårt. För jag vet att det finns så många människor som mår dåligt där ute. Och jag var en av dem. Och jag hade absolut inget hopp på att livet kunde bli bättre. Men med facit i hand så kan livet verkligen bli bra. Och jag tror att man behöver säga snälla saker till sig själv. Alltså hela tiden. Hur mycket man kanske inte hör snälla saker från andra. Så behöver man säga snälla saker till sig själv. Det är så himla viktigt. Hur ser din kvällsrutin ut och vad gör du helst på helgerna? Min kvällsrutin. Komma i säng så fort som möjligt. Nej. Nej, men på kvällen så använder jag lite hudvård. Jag tar lite kosttillskott för att må bättre. Och sen går jag och lägger mig typ jättekort. Jag har liksom inga rutiner. Är det svårt att ensam uppfostra så många barn? Många barn. Alltså, nej, det skulle jag inte säga att det är svårt. Alltså, det är utmanande att uppfostra barn överhuvudtaget i dagens samhälle. Man får göra så gott man kan utifrån de värderingarna man har och så vidare och så vidare. Och jag tror att många gånger så har man orimligt höga krav på sig själv.
Och om de kraven egentligen kommer utifrån eller från en själv på riktigt, det vet jag inte liksom. Men... Ja, jag får inte vara tramsig, jag menar allvar. Va? Jag får vara tramsig, jag menar allvar, säger Siri här. Jaha, okej. Nej, men ett tips till andra personer som jag vill säga, inte när det kommer till att uppfostra barn själv eller sådär, utan det är viktigt att ha tid för sig själv också, även fast man kanske inte får den tiden, men typ njuta av de små stunderna i vardagen, förstår ni vad jag menar? Till exempel ta en kaffe på morgonen innan barnen har klivit upp, eller bara sitta ner med vänner och hänga eller så här. Det som du mår bra utav. Om framskridningen. Jag förstår att människor kanske reagerar på att jag har ställt en stol rakt in där, men vi använder inte alla stolarna varje dag. Och då kan man dra ut bordet, tänker jag, bara för att göra det lite rättare. Och då behöver jag inte heller flytta på hans stol hela tiden, för nu har den flyttat fram och tillbaka. Nej, Melly. Okej, jag ska fortsätta här sen. Det känns som att det ekar nu. Hoho! Ekar inte här inne nu? Jag har för lite grejer. Idag är det kallt ute. Men himla fin himmel. Shit vad kallt det är. Det var -8 när jag lämnade Melly. Ja, vi drar iväg och lämnar blodproven nu. Så drar vi till Costco och allt vad vi nu ska. Sen, och på Costco vet jag att de har pantstation. Så där kan vi även panta flaskorna. Men alltså, jag fryser. Jag ska bara parkera min, eller starta min parkering. Så. Så drar vi in på sjukhuset. Sjukt mycket bilar här idag. Det kanske är jämnt. Jag har ingen koll på det. Men åh. Så, nu drar vi in och tar blodprover. Alltså, de var nybakade. Jag kunde inte låta bli. 20 spänn. Jävligt dyrt. Men pressbyråerna, ja. Mm. Och sen köpte jag en chai latte. Det är för varmt att dricka. Inte än. Men nu drar vi till Costco.
Klockan är 10:40. Jag måste ta det här plåstret, känner jag. För det stramar galet mycket. Ett, två. Skönt. Hon var jävligt bra på sticka, kan jag säga. Dunken med vanish. Jäkla stor. 169 kronor. Hörrni, vad är det för skillnad på socker för bakning och vanligt socker? Det här måste ju vara vanligt strösocker, eller hur? För det står strösocker på den och strösocker för bakning på den här. Vad är skillnaden? Jag fattar inte. Jag försöker kolla här på vad som är skillnaden. Men det står så här, strösocker för bakning, strösocker. Den här kostar 8 kronor kilot och den kostar 14 kronor kilot. Så det känns ju så här, what? Vad är skillnaden? De här tycker vi att vi skulle köpa sist. Det är 40 chokladkreps här i. Det är jäkligt mycket att äta dock om de går ut den 17 januari nästa år. Det här är sjukt gott. Så nu har jag varit på Costco igen då. Nej, men jag kollar alltid på kvittot när jag kommer ut från butiker. Alltså jag har gjort det som en sån grej bara liksom. Oftast kollar jag i butiken och det gjorde det när jag kom ut från Costco, så kollade jag direkt. Men sen stod jag och kollade en gång till när jag stod på Willys i kassan.
Och då upptäckte jag att de har inte dragit av panten. Och det är ändå 84 kronor. Så jag gick tillbaka för att få de pengarna. Så nu är vi på väg hem. Så där, nu håller programmet på att komprimera. Filen. Jag kan inte tänka. Den håller på att komprimera filen. Jag borde inte sitta på de här stolarna och redigera överhuvudtaget. Här hade jag ju glömt de här jävlarna. Viggos julkola, såna här ska vi göra. Alltså. En om dagen. Jag ska gömma dem här, det här är mina. Så himla goda. Så sjukt goda. Oj vad gott. Nej, vad vill den nu? Varför plingar det för? Alltså jag fick min mens precis nu. Helvete vad ont jag har. Vet man får så ont som man blir illamående och helt kallsvettig. Okej. Det var ett sms. Jag ska dricka lite mer kaffe. Jag ska visa er vad jag köpte. Sen ska jag nog lägga mig och vila en liten stund. Ni som vet, ni vet. Helvete. Alltså första dagens mensvärk. Den är inte att leka med. Det här är det här lite lyxgrejen som jag köpte till barnen. Så de kan dricka nu när det är kallt. Det här är så perfekt. För man öppnar bara här. Jag kan visa. Så här. Så ligger det portionspåsar här i. Det här är perfekt, ni vet. När man drar ut på vintern. Tar med sig en termos med lite varmt vatten i. Ta med sig några såna engångspåsar så kan man ha skitmysigt ute, man kan ha det inne, man kan ha det till frukost. Alltså, jag tycker det här är helt, helt perfekt. Och vet ni vad, det är flera stycken som har skrivit till mig privat att snälla ta inte upp priser för det triggar ångest. Så jag kommer inte ta upp priser. Är det så att ni vill veta någonting speciellt i pris så skriv till mig. Jag sparar kvittot så kan jag skriva till er i efterhand. Men jag tänker visa den respekten att inte prata priser. Om det inte är så att det är någonting som är superbilligt att bara säga det. För de här till exempel, jag köpte 12 burkar med krossade tomater. Och de här är billigare till och med än vad ICA Basic tomaterna är. Alltså krossade ICA Basic, och det här är bättre kvalitet. Så de köpte jag där. Sen köpte jag det här också som så här vintergrej till barnen. Mina barn älskar smörade popcorn. Så jag tyckte det här var skitsmart att köpa. Och det här var också till ett riktigt, riktigt bra pris. Och det här tror jag inte kommer finnas kvar. Så är det så att du vill till Costco och för att köpa popcorn eller något annat, så dra dit snart. För att de har ett rullande sortiment. Så det här har jag aldrig sett förut. Jag passade på att köpa en nu. För att nästa gång jag går dit så tror jag inte att de har kvar det här. För det är så här rullande som sagt. Sen köpte jag även den här, en nötsnackingbox. Det är 30 stycken olika påsar, cashewnötter, mandlar och jordnötter. Perfekt att ha med sig ut eller ta som så här snabbt mellanmål. Alltså, jag gillar såna här. Sen köpte jag Huggies våtservetter, ett 12-pack. Och det här är samma pris som de har på Dollarstore. Så då tänkte jag att jag kan lika gärna ta det från Costco istället för Dollarstore. Riktigt såhär storpack på allting. Sen köpte jag såna här Ziploc bags. Jag måste säga en sak. För att jag har köpt såna här på, inte såna här, men jag har köpt frys eller påsar med Ziploc på Dollarstore. De är inte lika bra. De här är bättre. Och bättre pris också på. Samma sak med de här. Safelock. De här kan man frysa. De har så här dubbla lager, vilket gör att sakerna som man lägger i inte fryser sönder. För det märker jag på de på Dollarstore-påsarna. Man behöver egentligen ta två påsar och då blir det dyrare. Så de här är riktigt alltså värda priset. Och de klarar upp till 90 minusgrader. Så ska du köpa Ziploc bags så köp från Costco, säger jag. För där får du bäst pris på dem. Och det är jävligt många påsar. 347 i den. 152 påsar i den här. Så de kommer hålla länge. Men bra pris på dem. Sen köpte jag de här
ultrasoft. Det här är Kirklands egna näsdukar. Lite såna här, vad heter de? Alltså facial tissue. Alltså ansiktsdukar, ansiktsnäsdukar, inte vet jag. Det här är de bästa jag någonsin har testat. Och visst, det kanske är synd att det är så här extremt storpack på dem. Men lätt värt det. Jag älskar de här. Både jag och barnen använder de här hela tiden. De är så sjukt bra. De är mycket bättre än de här Kleenex heter de, va? De här är mycket, mycket bättre. Så ska ett Costco köpa de här. Visst, de håller hur länge som helst. För det är ett 12-pack i. Och det är... Ja, de är jätte, jättebra. Ni vet när man snyter sig med så här Kleenex och bara så här, så har man snor hela handen för det åker rakt igenom. Det gör inte det på de här är jätte, jättebra. Sen köpte jag... Den här jag har varit på väg att köpa. Och nu fanns den kvar, så jag passade på. Det här är alltså, ost och karamellmix. Alltså det är popcorn som är... Antingen med ostlager eller med som är karamelliserade. Och jag bara, yes, nu i december... Perfekt. Alltså, ja, jag blev jätteglad över den. Jag kommer säkert sortera upp den i så här små enportionspåsar eller någonting. Sen köpte jag den här till barnen. Ja, testa lite nytt. Perfekt nu inför vintern. En stor burk med timjan köpte jag också. Jag använde jättemycket timjan i matlagningen. Så en stor sån. Sen köpte jag... Det här är ett 7-pack med handkräm. Jag har aldrig testat och jag är lite så här skeptisk. Sjukt söta och de var nedsatta. Jag betalade 79. Nu säger jag priset här i alla fall. Men det här, de hade kampanj på de här just nu. 79 kronor istället för 179. Och jag tänkte att det här är ju perfekt att... Alltså det blir ju 7 stycken av ungefär 11 kronor per tub. Alltså per handkräm. Vilket är ett sjukt bra pris. Och det här kan man ju göra som en julklappsgrej. Om man tänker att man bakar lite olika hemmagjorda saker. Och så kan man lägga in en sån här också. Så kan man ge bort det till de man känner som är lite sån här hemmagjord. Ja, den där är inte hemmagjord, men resten, ni förstår vad jag menar. Sen köpte jag det här sockret från Costco. Jag köpte även... marokkansk couscous. Det lät jävligt gott, om jag ska vara ärlig, när jag läste på innehållsförteckningen. Och jag bara, bra pris, går ut 2024, helt perfekt, stor burk. Alltså, jag ska definitivt testa det här. En stor burk med tacokrydda, eller tacosås är det ju. Sen köpte jag en stor burk med finmald svartpeppar. Och Kirklands kryddor. Alltså, jag tycker verkligen att Kirklands egna produkter överlag är riktigt jäkla bra. Alltså, riktigt bra grejer. Sen köpte jag tacokrydda. Alltså, jättemånga av er som har skrivit det. Köp den här. Det är 95 serveringar i en sån här. Den är billigare på Costco än i vanlig butik. Och jag har ju sagt hela tiden att jag ska ju egen tacokrydda. Jag ska göra det när den här är slut. Ibland får man vara lite lat också. Sen köpte jag en olivolja med vitlök i. Så det är liksom massa vitlök i den här. Och jag har varit väldigt förvånad över priset på det här. Okej. Okay. Sen köpte jag även en avokadoolja. Och sen det sista ifrån Costco. Det var Jacobs Collection. Alltså jag köpte en stor låda. För sjukt bra pris om jag jämför mot andra. Alltså typ Ica, Willys, whatever. Så var det riktigt bra pris på den här. Det är perfekt nu inför julen. För vi är uppsittar kvällen. Sen är det jul. Sen är det nyår. Då kan jag och barnen göra lite så här mysiga ostbrickor. Och ja, jag tänkte bara att det här blir jättebra. Och sen ser man här på baksidan typ vad det är för kex i. Man ser även det på framsidan. Om du säger. Okej, det var det som var från Costco. Från Willys. Döm mig inte, tack. Men alltså, ni vet ju. Vad är Ellie beroende utav? Julmust. I know. Men ja, det fick bli så. Sen köpte jag honung och ljus sirap. Och
så köpte jag en grädde för att grädden på Willys var billigare än på Costco. Och sen köpte jag 2 ljusa blockchoklad. För att vi ska ju baka. Och det här är perfekt nu när min mens kom nu så. Mm. Jag ska i alla fall baka American cookies tänkte jag. Och förhoppningsvis ska jag göra det idag. Jag kommer tänka på en dagens middag. Jag funderar på om vi ska göra hemmagjorda libabröd. Så gör vi libapizzor. För jag har ju tomatsåsen kvar från igår. Den tror jag blir jättegod att lägga som en så här tomatsåsgrund på libapizzan. Jag har spenat i frysen. För jag älskar libapizza med spenat. Vi har ost hemma. Tomatsås, ost. Eventuellt att jag behöver köpa någon skinka till killarna. För det vill de säkert ha på så här skivad skinka eller någonting. För det har inte jag hemma. Men annars så har vi liksom allting hemma. Jag har mozzarella, ost hemma. Så jag tänker att vi provar att göra hemmagjorda libabröd idag. Jag har aldrig gjort det men det blir spännande. Okej, det här var allting jag köpte. Jag hoppas att ni gillade att följa med på det här. Jag ska stoppa in det här i mitt skafferi. Där hör ni. Klara. Vad tycker ni om min lilla stocking? Alltså. Jag har aldrig haft så mycket snacks hemma i hela mitt liv. Men. Alltså det här är väl en bra stocking tänker jag. Vi har ju snacks under en lång period. Vilket är bra. Då behöver vi inte köpa det. Och sen har vi ju. Ja. Mathörnan. De här tejpen ska inte ligga vid mathörnan däremot. Det kan stå där så länge. Men jag har i ordning, där i tvätten, det ska tvättas nästa vecka. Nej, på lördag ska det tvättas. Så, perfekt. Då har vi det där lilla jäveln kvar. Nu är vi på väg att hämta Melly. Jag har vilat en liten stund, tagit Alvedon. Så det ska nog gå bra. Det är fruktansvärt kallt, det har jag redan sagt, men det är verkligen kallt. Hej! Hej! Det är bra? Ja, själv. Vad är det för mammas mässa idag? Ja, mammas mässa. Hej, Melon! Viggo! Så kom du fram. Snälla, påminn mig om jag någon gång i framtiden kommer på sig impulsiva saker igen. Alltså på riktigt. Okej, vi blandar i 4,5 deciliter vetemjöl med en tesked salt, en tesked socker och sen en matsked med torkad jäst. Och det var mitt huvud också. Och sen så ska man lägga i 2,5 deciliter varmt vatten, blanda ihop det till en deg. Sen lägger man det på mjölat bakbord och bara formar det till en boll. Och när man har format det färdigt till en boll. Då lägger man olja i tillbaka i den här skålen. Lägger dit brödet in i skålen tills att hela brödet är inoljat. Och sen avslutar man med att lägga på plastfolie. Och jag trodde verkligen att det här skulle vara ett enkelt bröd. Precis som tortillabröd. Men nej, jäsningen my friends. Det ska jäsa i en timme nu först. Men så vi hoppar under tiden över till att göra saffransflan. Jag såg det här på Instagram, Fredriks fika. Det såg sjukt gott ut. Det man gör är att man smälter 75 gram margarin, eller smör. Jag använder ju smör, jag använder inte margarin. I med ett paket, 2 paket saffran, det ska vara 1 gram saffran. Vilket egentligen är ganska mycket, men det tänkte inte jag på när jag såg det här receptet. Men om man inte är jättemedgörlig med att jag skulle låna skeden som ni märker. Men ja, det funkar jättebra i alla fall. I med saffranen och så blandar man bara ihop det. Nackdelen med att laga sån här varm grej med mellan, man får koll så att den inte bränner sig hela tiden. Och det var jag som inte kollade återigen. Men när man har blandat i det där så lägger man i 1 deciliter socker, 1 deciliter vetemjöl och 1 deciliter havregryn. Så på så vis var det väldigt, väldigt enkelt, men det blev otroligt lite, måste jag säga, för mängden utav saffran. Och det hade ju inte jag kollat upp, men ja, Mellon tyckte det var gott, som ni märker, han äter. Och det var jättegott när jag smakade på det.
Sen lägger man i 2 matskedar med grädde och 2 matskedar med sirap. Och det var enklare för mig att ge sirapsmåttet till emellan så kunna leka med det istället för att peta på det igen. 1 tesked bakpulver, blanda ihop det bara och sen efter det så klickar man ut det på formar. Jättesmidigt och de plattades till och spred sig, vad heter det? När de blir större, alltså de växte på bredden så de åkte ihop i varandra, men det gör ingenting. Jag hade gjort misstaget med att låta snabben vara på i ugnen, så första batchen med saffransflanen blev lite brända medan andra batchen blev helt perfekta och de, oavsett vilket, så smakade båda två jättegott verkligen. Fram en till plåt, i med lite mera saffrans havreflan och in med dem i ugnen sen. Och de var inne i ungefär 5 minuter var. Receptet finns såklart i beskrivningen. Supersmidigt och det här var jättegott. Mellon tyckte jättegott, jag tyckte jättegott. Alltså, jag hade kunnat äta smeten som den var egentligen. Och sen nu ska vi göra första omgången med det här libabrödet. Man tar fram dem ifrån, och jag läste ju recept gång efter gång. Jag bara, nej, inte igen och inte igen. För 6 libabröd. Okej. Nu ska jag i alla fall knåda den lite grann. Bara få ihop det till en bulle. Och sen delar man degen som är ganska kladdig egentligen. Man delar den i 6 delar så att man kan göra 6 libabröd sen. Och jag kan säga att jag tröttnade ganska rejält på det här. Men ja, det är lite typiskt mig att ha koll på det här efterhand. Delar den i 6 delar. Plattar den 1-2 centimeter, det ska vara rikligt med mjöl på båda sidorna och de ska läggas på en sån här, vad heter det, duk eller bakduk, bakhandduk. Och sen så ska man lägga 2 stycken ovanpå och jag vet inte varför, men jag tänkte att jag gör väl exakt som det står. Och när det är färdigt så ska det jäsa ytterligare 15 minuter. Och nu andra gången, nu ska man kavla ut det till en pannkaka. Och när man har gjort det så ska det tillbaka in i handdukarna för att sen ska det nämligen jäsa i 20 minuter till. Alltså ni förstår ju, jag borde ha kollat det här så mycket mer noggrant, vilket jag inte hade gjort. Måste vi se här, jag har varit hämtat min nya kamera. Oj vad gult det var här. Jag vet att det är ljuset också. Här är bättre, jag ska jämföra lite. Men det här är i alla fall den kameran som jag hade förut. Likadan. Jag måste bara testa. I olika ljus. Och höra min röst. Fan, jag gillar den här kameran alltså. Jag gillar den här så sjukt mycket. Oj, oj, oj. Ni verkar gilla den här också. Så, vi testar och ser om ljudet funkar. Om det inte tickar. Om allting funkar. Skärmen ser skitbra ut. Och ja. Det här brödet. Jag behöver lära mig att kolla recept mer noga. För att det här brödet, det var inte en dans på rosor. Jäsa 1 timme, jäsa 15 minuter, jäsa 20 minuter. Klockan är så jävla mycket. Och sen ska det gräddas i ugnen i 30 sekunder liksom. Just nu är den i där. De här saffrans... Vad heter det? Saffransflanen. Herregud vad goda. Men med tanke på att det varit så få. Jag vet inte om det är värt det. Alltså det blir väldigt dyrt. Nu hittade jag ju billig saffran. Men annars är det ju dyrt. Men snuskigt goda. Jag saknar dock lite choklad nu när jag har mens. Jag kom på att jag har lagt en Dumlechoklad den här. Den kan jag ta. Jag tror att den är klar. Fan vad varmt det är. Sockfläsk. Varmt kan man säga att det är i alla fall. Fan, det vart nog libabröd. Trots allt. Vilket jävla projekt alltså. Vilket jävla projekt.
Så gick det med den. Jag orkar inte bry mig, jag kan äta den jävla pizzan. Så får vi se, tredje brödet är inne. Två bröd till sen är vi klara. Men alltså, det är klart att de blir fina och mjuka och så här liksom. Men, alltså ni ser ju. Jag vet inte fan om det är värt den här tiden alltså. Libabröd i för sig kostar inte speciellt mycket att köpa. Men det här känns ju som att det här möjligen kan vara godare än det man köper. Med tanke på det nybakat. Vi får se sen när vi gör pizzorna. Dags att göra pizzorna. Jag använder den här tomatsåsen som jag gjorde häromdagen. Och, för jag tänkte att det passar väl säkert till. Och det var jättegott verkligen. Alltså en superhit. Och jag lägger på. Jag låter inte ens barnen göra sina egna. För min PMS är ganska grov just nu. Så. Men de var nöjda. Låt inte vara inne för länge i alla fall. För då blir det tunnbröd. Viggo brukar vilja ha med mozzarella, inte Viktor. Så. De ser lite delikata ut, men jobbet. Oj. Ja, vi skulle inte glömma det. Nej. Aj, varmt. Okej, in med pizzorna. Ser gott ut. Här. Läs in middag. Jag sätter igång igen när maten klar klockan kan 6:15. Här är ju länge hållit på egentligen. Vi har duschat. Jag och Melly. Jag har inte ätit än. Jag ska göra det så fort han har somnat. Han är trött. Han är otroligt kinkig. Och det är nog för att han är trött. Så vi har bara suttit i duschen. Han har badat. Och så väntar jag en liten stund till så att han ska få gå och lägga sig. Och sen ska jag äta min mat. Jag är inte ro. Alltså när jag inte får sitta i lugn och ro och äta. Så blir det inte bra för mig. Utan då äter jag hade sen han sover. Så det ska vi göra. Testa min pizza. Och sen funderar jag på om vi ska... Jag får se. Alltså jag är väldigt sugen på att fixa de här American cookiesarna. Alltså väldigt, väldigt sugen på att fixa dem. Oj. Så, varsågod. Där kan jag vara. Jag tror inte att de tar så jättelång tid att göra. Men det är bara det att maskinen, alltså bakmaskinen låter typ... Nu har jag lagt Melly. Klockan är 7:15. Jag kommer inte baka American cookies idag för att jag behöver göra farinsocker. Du hörde rätt, jag ska göra eget farinsocker. Så jag ska göra det. Men alltså, jag har verkligen inte orken att göra det idag. Alltså någonting mer egentligen överhuvudtaget. Vi ska smaka pizzan. Oj, den här såsen blir magisk på. Oj. Det är jättestor skillnad på att jag vet inte om jag har gjort libarbrödet rätt. Men det är jättestor skillnad att köpa libarbröd än att göra själv. Det här var jättegott verkligen. Vad sa jag? Här. Gudomligt gott. Alltså. Tomatsåsen. Alltså det känns så här lyxigt att äta det här. Det är väl kanske lyxigt också att ha på mozzarellaost och så. Men det känns lyxigt. Och du har ändå gjort allting
från grunden, eller degen från grunden, tomatsåsen och sådär. Mm. Super, super gott. Och imorgon ska vi träffa Freddan. Vi har inte träffat henne på 2 månader tror jag. Och då bor vi liksom nära, men nej. Vi ska träffa henne imorgon, så Mellon är ledig från förskolan imorgon. Det ska bli mysigt, faktiskt. Men hörni, jag ska avsluta här nu. Jag vet att jag har saker kvar som jag har sagt till er att jag ska göra. Till exempel plocka ur mer i skåpen och sådär. Men vi hinner. Även fast vloggveckan är slut så betyder det inte att jag kommer sluta vlogga och sånt där. Ni vet ju, jag vloggar ju i tid och otid i alla fall. Och håller på med mina budgetveckor och så. Målet är att kunna lägga upp en video varannan dag från och med nu. Och eventuellt någon gång var tredje dag. Men målet är att kunna lägga upp varannan dag. Så det blir inte så jättemycket i alla fall. Och det kommer vara vlogg, organisera, rensa, städa, budget, handla, laga mat. Det här vanliga liksom. Och planering för 2023. Och jag kommer göra utmaningen i januari. Och jag ser faktiskt fram emot den. Det kommer bli jättekul. Nu när jag liksom rensade, eller jag har inte rensat frysen, eller frysarna, men jag har gått igenom dem, så känner jag att absolut, det är klart vi gör en utmaning. Jag har massvis med mat, säger jag nu. Så står jag där sen och bara, vad ska jag laga för mat? Nej. Men hörni, tusen tack för att ni har varit med på den här vloggveckan. Ni får jättegärna prenumerera och tack för alla fina kommentarer som jag har fått. Jag vet att jag inte har svarat precis alla. Jag ska göra det de kommande dagarna så att ni vet. Men jag är så otroligt tacksam för var och en av er. Och alla nya prenumeranter. Alla ni som kommenterar. Så alla ni som tar er tiden att titta på min kanal. Så tack så jättemycket. Jag ska fortsätta äta min pizza. Och jag ska lägga mig tidigt ikväll. Klockan är bara 7:20. Men jag ska lägga mig tidigt ikväll. Jag behöver verkligen sova tidigt. Och när jag får provsvaret från blodproverna så givetvis kommer jag dela med mig till er. Vi ses i nästa video eller vlogg. Vad det nu än blir. Vi får se. Ta hand om er allihopa. Puss och kram. Hejdå.